allihopa och varmt välkomna. Idag ska vi göra Play of the Month för Aubameyang. Jag frågade efter 700 likes på en video där jag sa så: får jag 700 likes på den här videon? Okej, okay. Då gör jag Play of the Month för Aubameyang. Gissa hur många likes jag fick. Jag fick 2000 likes. Och nej, 2040 likes. Mitt like-rekord all time är när jag packade Timo Sisson Mbappé FIFA 19. Och den videon fick 2190 likes. Inns nu nära det är mitt like-mål. Bara efter att fråga efter likes så kan den här videon få 1000 likes. För att det här är min första största SBC som jag faktiskt gör i FIFA 20. Jag har inte gjort någon sån stor SBC innan. Och förhoppningsvis så får vi någon bra pack sen. Som ni ser nu är det ute Ultimate Scream. Jag vill helst inte gå in jättemycket i det just nu. Jag vill helst lämna det mesta av Scream till en video som kommer göra imorgon. Där jag bara kommer prata om allting. Så idag ska vi helt enkelt bara ägna oss åt Aubameyang. Det kan hända att vi gör någon, spelar någon match med honom. Bara review honom lite så. De har släppt jättemycket idag. De har släppt Harit. De har släppt alla dessa sakerna. Och Osimhen. Men det här är vår man som vi ska ägna oss åt idag. Fucking Pierre-Emerick Aubameyang. Hur ofta gör jag faktiskt en SBC? Hur ofta spenderar jag faktiskt mina coins på någonting i FIFA? I FIFA 19 så höll jag på typ 2 miljoner. Nästan halva FIFA. Och jag vill inte upprepa samma misstag. Eller misstag. Jag fick ju ganska OP-lag till sist. Hejdå. Bernardo Silva, jag önskar att jag kunde spela med dig mer. Om jag hade fått det tidigare så hade jag gjort det. Ben Yedder, vem fan bryr sig? Han har inte spelat med honom. Inte Gignac heller. Gignac. Pareo, aj. Kan man säga. Kunna lägga ut videos där jag faktiskt gör saker. Jag vill prova andra kort. Jag vill inte fästa mig vid ett lag eller så. Men det här är då första laget som jag börjar på. Jag tror att jag har gjort båda 87, för om ni inte förstår det. Så 87, 87 och två stycken 85 lag. Så det är så den här SPC:n är uppbyggd. Dessa två 85 lagen kanske vi följer från Footbin, jag är inte helt säker. Men vi kan kolla på kortet innan vi går in i lagen. 1,87, ändå hyfsat långt från striker. Medel låg, det gillar jag faktiskt. Jag skulle helst vilja ta hög, låg. Men medel låg fungerar ändå, för då går han inte tillbaks i försvar och så. Det är rätt jobbigt om man gör det. Fel fort och finter, 4 stag båda två. Jag ser inga problem med det alls. Riktigt bra pace, det är klart att Aubameyang ska ha bra pace. Jag funderar lite på att sätta en hög på honom. Så psykopatisk är jag att jag försöker få upp hans pace till 99. Och det kan ändå vara värt det. Jag är inte helt säker. Det enda som har saknat är lite långskottet. Men han har ändå bra anfallspositioner, bra avslut. Dribblingar, bra reaktioner, bra bollkontroll. Riktigt bra kyla faktiskt, förvånansvärt nog. Rörligheten är lite sådär, balansen är lite sådär. Jag vet inte hur riktigt jag känner om det, men det går inte att ta tillbaka sig nu i alla fall. Styrka, uthållighet och spänst är inte jättebra egentligen. Som sagt, det här kortet fått väldigt mycket kritik. Eller SPC:n i allmänhet egentligen. För att det är så likt hans normalkort. Och det är nästan ingen uppgradering alls. Men argumentet jag använde i min video, där jag frågade efter likesen, var att det är Aubameyang vi pratar om. Det är typ Premier Leagues bästa anfallare. Och jag menar, gör jag inte honom nu så kommer jag förmodligen aldrig spela med Aubameyang. För även om han får en form, det är så svårt att få dem i playpicks. Och jag kommer aldrig köpa hans sin form. Aldrig någonsin, jag spenderar inte pengar på sådana. Jag vet hur jag själv beter mig, jag gör inte det va. Men jag ska visa att det här är det maximala gränsen vi har. Vi har lite piqué, vi har lite noje, vi har lite sånt. Lite smått och gott. Vi ska ta in viska kan vi ta in. Jag vill bara bevisa här att vi är precis på gränsen. Och lite försäkra mig själv att jag inte lägger in för mycket. Så en 85a istället för, har vi någon 86 här? Chesney. Ni ser att ratingen går ner där. En 84 för en 85a går den ner. Ja, det gör den. Så vi är exakt, och vi har väldigt bra kemi också. 58 kemi, man ska ha 55. Så ni ser Chesney mål. Köpte jag första ägaren Milinkovic-Savic. Han går nu faktiskt. Vad var vi? Vi var på Godin. Köpte jag för 32k, ändå hyfsat. Hummel så har jag haft rätt länge faktiskt. För 20k, så att han är mycket värd, mycket mer värd nu. Gullasit köpte jag också för länge sedan. David Silva, det här första gången han går. Han har faktiskt spelat 65 match för mig. Gjort 5 mål och 18 assist. Det är ändå inte så dåligt. Thiago Silva packade jag. Jag tror att jag sa honom förra videon eller så. Och sen Cavani på sista platsen där med Icardi också. Vi lämnar in den här för att det säljs i megapaket. Anledningen till att jag gör den här delen av SPC:n från början är för att jag tror att vi kan få något ur detta megapaketet. Nu när Scream är ute och allting, vi kan få någon högt ratad som vi kan lämna in till SPC:n. Så det är väldigt, det är verkligen bäst och smartast att ta de bästa packsen först tycker jag. Den är långsam, kan det vara åkat? Nej, det är board. Var någon högre ratad board i alla fall. Det ser inte bra ut.
finns inte. Acerbi. Aj, aj, aj. Acerbi, det är inget... Ja, Batra. Yikes på den alltså. Yikes. Yikes, verkligen. Men ja, det går inte att vända tillbaks nu. Nu har vi redan gått in i en fjärdedel. Och det här är andra laget då. Vi kommer lämna in Neto Pacquiao, första ägaren. Eller Netto, ja, hur man uttalar det. Sommer 2000. Jag tror att han har gått upp rätt mycket nu. Hamsik 2100. Viska 2500. Varför kom han upp? Oj, nej, jag gick på fel håll. Elini 34 lax. Sergio Busquets nästan 34 också. Piqué 24. Navas 13. Benzema 17. Första ägaren på Arthur. López 5,7. Moutinho, Paulinho, Fernandes. Det känns lite som att den här är högratad. Eller som att jag har dyra spelare den här än vad jag hade förra. Jag vet inte riktigt varför det är så. Men ja, så är det samma. Vi får lämna in den nu. Bruno Fernandes är mitt lag. Då lämnar vi in den också. Kan vi få någon bra i den åtminstone? Jag tror inte så att vi kommer få något där. Min packlag är rätt dålig nu. Jag ska inte ljuga för er. Det är rätt jobbigt. Jag vill bara att den här är långsam. Nej, den är snabb. Åh, det är jobbigt. Det är jobbigt. Det är väldigt jobbigt att se. Alltså. Det är väldigt jobbigt att se. Quadrado. Jag vill inte ha dig. Nu får vi se hur vi ska göra med dessa två då. Jag har inte riktigt planerat. För dessa, jag tror att vi kommer behöva köpa spelare faktiskt. Vi har lite spelare här. Aubameyangs SPC ska gå för 430k. Vilket inte är jättemycket egentligen. 135k för båda de här SPC:erna. Så jag tror ändå att det är hyfsat bra. Vänta, vad behöver vi Godin igen? Nej, lägg av. Och där har vi det boys. Följde detta laget. Konstigt nog är det samma lag som vi har på skärmen just nu. Wow! Jag lämnar in en för sällsynt guldpaket. Det här är packen man får för att man lämnar... Nej, för att man förbeställer det. Så sällsynt guldpaket, det bör ändå vara ganska bra. Men ska vi vara realistiska, jag kommer inte ens få en board av detta. Så vi får se. Kom igen nu! Var en Heung-min Son? Eller var en Aubameyang? Fattar ni om man packar Aubameyang i sånt här paket? Det var ju poängen med att leva. Det är inte board. Jag vill inte leva längre. Hej då! Då får vi... Kom igen nu! Rashford! Vi har bara en SPC kvar nu, mina vänner. Och jag tror att jag har en info med i vet du, min klubb. Med köpet av en liten Dzeko så är vi klara med detta laget också. Den här informen hade jag faktiskt i min klubb, första ägaren. Så vi har faktiskt sparat in på typ 11k och sånt. Och så ska vi få Aubameyang, Bruno Fernandes. Vänta, va? Han är inte mitt lag. Jag köpte honom precis, det var lite konstigt. Men vi får pack och så får vi Pierre-Emerick Aubameyang, player of the month, boys. Vänta, kom han kommer ut nu, han kommer ut nu. Okej, shh. Hey! Yes! Välkommen, my man! Han är från Arsenal, det är problematiskt. Jag vet. Kolla det kortet, va? Men Aubameyang. Wow, hörni, tack så mycket för att du kollade på hans video. Om ni tyckte om den, får ni tumme upp den. Ni har 5 sekunder. Kan ni inte prenumerera på de 5 sekunderna så är ni förståndshandikapp. Kommentera vad ni tycker om Aubameyang och om ni har gjort honom. Ses vi nästa video. Nu får du se jättebra nu, hoppa. Och hej då!